Så jag ställde mig själv en fråga. Var Moderaterna, hur tog Moderaterna ställning i frågan om Irakkriget 2003? Så jag googlade och jag hittade den här källan, eller den här hemsidan som publicerade information om Moderaterna. Som du ser, vi har en väldig massa dåliga beslut här om Moderaterna. De, enligt den här källan, de hänvisar inte till någon form av primärkälla. Och det är ett problem. Men om vi ser här, de röstade nej till partnerskap för homosexuella. De röstade nej till ett erkännande av homosexuellas rättigheter inom EU. Nej till möjligheten till förtidspension. Nej till 40 timmars arbetsvecka. Nej till fyra. Det är bara så här. Nej till apartheid. Allt det här går ju att kolla upp. Så att egentligen. Det borde stå här. Alltså bara en lista över vart man kan kolla upp de här olika sakerna. Men det var den här. Det här vet jag ju. Vi vet ju det om vi levde på den tiden. Fast det var ju Socialdemokraterna var jag också med på där. Men det var det här jag intresserade mig för. Så frågan är, vad tänkte Moderaterna om det? Och jag ska visa hur man kan ta reda på den informationen. Jag hoppas verkligen att ljudet fungerar, för jag är väldigt trött på att min teknik brakar ihop framför mig. I vilket fall, så här har vi Wayback Machine som jag använder emellanåt. Och så kan man gå här på Moderaterna. Moderaterna.douchebags. Och så kan man gå där. Och då ser vi här. Och då kommer vi upp på de här två människorna som bryr sig om alla dina problem. De vill inte alls exploatera någon. Och jag är så partisk. Men jag ska ändå försöka, jag lovar ändå att vara saklig. Ge en gåva. Så som du äger ett stort företag som inte vill bli reglerad, då kan du klicka här. Är du samma företag så kan du klicka här. Och du kan gärna flytta till månen. Men i vilket fall, hur kommer vi då åt? Om vi vill komma åt information vad människor tyckte om att invadera Irak, då kan vi inte svara här. Alltså, det finns ingenting här om det. För att det är inte 2003 längre. Så hur kommer vi till Moderaternas hemsida 2003. By the way, det här som jag ska göra nu går inte att göra på Sverigedemokraternas hemsida för de har bytt utseende. Men om vi gör så här. Så. Jag byter år. Jag byter ut året nu. Så. Och nu gråter min dator och nu gråter också vad heter det? Vi alla gråter. Det här är sorgligt. Ja, här har du. Eller här har vi. Han var vår arbetsmarknadsminister under Reinfeldt. Bo Lundgren om tillväxt. Okej, det här är i september. Så vi vill inte ha september. Så det jag vill göra är att hitta vilken månad vi är på nu och byta ut den. Här är månaden. Och då byter vi ut den till mars, för det var då kriget började. Och nu finns det en chans att det här kraschar. För det gjorde det förut. Nej, det gjorde inte det. Så
Här är bland annat en. Man kan sen fortsätta bläddra bakåt här om man vill. Här är bland annat en och det är den som jag har öppnat här. Ett krig innebär alltid stort, men vi struntar i den delen. Ett krig innebär... Jag måste ha talat syntesen för det här. Jag hoppas att det inte ställer till med några problem för tekniken, för det skulle vara irriterande. Det skulle vara ungefär lika irriterande som det faktum att den här texten existerar. Och under den här videon kommer också finnas länkar till information som är relevant. Alltså som förklarar hur saker faktiskt låg till. Så, se. Ja, vi fungerar fortfarande. Jag är paranoid att det här inte ska fungera. För det fungerade inte i förra inspelningen som jag gjorde. Men vad skriver Bo Lundgren då? Eller vad säger, vad sa han i riksdagen? Ett krig innebär alltid ett stort mänskligt lidande. Det är därför sträva har varit att avväpna Saddam Hussein med fredliga medel utan att behöva använda våld. Låt oss nu hoppas att kriget blir kort och att så få som möjligt blir drabbade. Det här var 2003. Det avslutades i 2011. Allt lidande som det var mer, alltså inte för att försvara Saddam Hussein eller det faktum att demokratin var frånvarande med sin, alltså var helt frånvarande. Inte för att USA var där för att bygga upp någon demokrati, det är bara att glömma. Du är dum om du tror det. Men jag menar, republikaner, du måste förstå att de har inte det, eller Amerikas, om du läser på om Amerikas insatser i Sydamerika, Centralamerika och Sydamerika, de har inget intresse av att bygga demokratier. Eller det faktum om Vietnam. Men i vilket fall, att du, så jag försvarar inte det, men alltså Irak som samhälle var definitivt bättre innan kriget än det var under de kommande 8 åren. Och exakt hur det är nu vet jag, det är väl bättre än nu, men jag vet inte exakt hur det är. Folk lever, förutom att folk lever med traumat och skadorna från kriget. Så att... men... Så det här, du kan inte säga det här. Men... För det här, hittills så finns det ingenting här, det finns ingenting här som bevisar att Bo Lundgren eller Moderaterna ta sida för kriget. Men vi fortsätter. Som lever här. Ja, tyst. Okej, glappar någonting ur nu? Nej. Ja, som lever. Jag delar den oro för anhöriga, vänner och vänner som... För anhöriga och vänner som de 70 000 exilirakier som lever här i Sverige känner. Nej, det gör du inte. Det kan jag lova dig att du inte gör. Så att... Men för att då hade du varit emot kriget och då hade du utbildat dig i frågan. Nattens krigsutbrott är ett misslyckande för diplomatin, för Förenta Nationerna och för den Europeiska unionen. Det plågade irakiska folket, som länge tvingats leva under Saddam Husseins hårda förtryck, står nu inför ytterligare umbäranden. Så han iakttar åtminstone det, men...
Nu är det viktiga att så snabbt som möjligt avväpna och avsätta. Så att han iakttar att det är ett problem. Att han iakttar att det som kommer hända befolkningen är ett problem. Men jag får säga om hans argument för kriget håller, det gör inte det. Nu är det viktigt att så snabbt som möjligt avväpna och avsätta Saddam Husseins regim och ge det irakiska folket möjligheten till en framtid i frihet, fred och demokrati. Och ISIS som ett trevligt inslag däremellan. Det här är det inte. Om du ska kunna göra det här argumentet om Saddam Hussein så måste du göra det här argumentet om alla andra regeringar som beter sig som Saddam Husseins regering, till exempel Donald Trumps regering. Nu satt inte Trump i makten vid den här tiden, men Putin gjorde det. Och det finns säkert några torskar som jag inte kommer ihåg för tillfället som satt vid makten då på olika ställen. Som, och sen jag väntar. Ja, men det är Israels interventioner mot Palestina och USA, överlag USAs interventioner överallt är ju så. Hur ska du kunna, och hur ska man ens göra det här argumentet? USAs policy mot sin egen befolkning, är inte det ett förtryck av sin befolkning? Att de förstör välfärden, att de säljer ut vård, alltså tjänar pengar på det faktum att folk behöver vård och att de har studieavgifter. Inte det att, alltså, det är ju ett missförhållande. Nu kommer inte Bolund att förstå det, men i vilket fall, han är pengar. Men här, du kan inte. Om du ska gå in och säga att vi ska gå in och avväpna och avsätta, då måste du göra det argumentet i alla liknande situationer. Och det kommer aldrig hända. Det här argumentet görs bara när man vill fälla en regering för att ta kontroll över området. Det finns ingen demokrati där, det finns inga mänskliga rättigheter. Det yttersta ansvaret för ett krig i Irak enbart bärs av Saddam Hussein. Det är hans regim som inte samarbetat med FNs vapeninspektörer. Det är han som vägrar att följa de krav på avrustning som FN ställt i 12 år. Det är han som kunde ha förhindrat kriget. Det här är så virrigt. FN var emot kriget. FN var helt. Alltså, de hjälpte inte till. Det var Bush och det var Storbritannien, alltså Bush och Blair som gick in och så fick de stöd av Frankrike för att, och det här handlar om alltså, det var alltså USAs vapenlobby som ville det här. Och för de har en jättestor alltså, lobby som tjänar pengar på de interventioner som USA bedriver runt om i världen. Det är ingenting att göra med vad Saddam Hussein gjorde eller inte gjorde. Och det kan ju vi ju veta nu med tanke på att USA har inte försökt störta Jair Bolsonaro trots att han fuskat sig till makten. Om du ser till att få din opposition fängslad, då fuskar du. Och sen hur de förhöll sig till kuppen i Bolivia, det är ju också ett litet bevis på att de bryr sig inte om demokrati. Det är inte därför de störtar människor. Eller det är inte därför de störtar regeringen. Vad USA gjorde med Iran är ju också ett ganska bra bevis på det.
det är hans terrorapparat som förföljer, mördar och torterar oppositionella. Det är under hans ledning som Irak invaderat sina grannländer. Det är han som inte visat att han förstört de massförstörelsevapen som han tidigare inte har tvekat att använda mot soldater och civila. Det är, han har inga massförstörelse. Han har, alltså, han har, det finns en video där han spränger upp en man med en bomb. Alltså, det finns inte. Han har vanliga vapen som alla andra länder kan ha. Och sen han använt dem. Ja, jag vet inte om det är så mycket mer moraliskt i och för sig att göra som vi gör. Men vi låter ju bara någon annan ha hjälp folk med det vi ger dem. Alltså, vi säljer våra grejer till folk, till mördare. Så de sen är en mördare, vi säljer våra grejer till en mördare. Jag vet inte. Jag menar, vi säljer reservdelar och kanske inte kan mörda folk med dem. Eller sist, det var i alla fall vad de sa. Vad den där socialdemokraten sa. Men men de används ju till att hålla, alltså, som Saudiarabien köper av oss. Och deras maktapparat, eller deras militär, vet det, kan ju operera som den gör på grund av att vi hjälper dem. Men den här terrorapparaten var ingenting i jämförelse med kriget. Och det behöver, alltså, om du kollar upp på Gradfängelset, eller alltså, om du kollar upp. Jag kommer som sagt sätta länkar under videon. Du kan kolla upp dem. De flesta med Noam Chomsky, men du har också en vet du det, länk från SVT, från dokument utifrån, om en dokumentär på fem avsnitt tror jag, som heter Det var en gång ett Irak. Men alltså, det här är inte en anledning. Som sagt, du måste använda det här mot alla. Som jag sa, du måste använda det här mot alla andra länder också. Men det här visar att jag behöver egentligen inte fortsätta ner hit. Men det här visar att Moderaterna var för att invadera Irak. De, för någon anledning. Så du kan fråga en moderat, som, varför var ni för att invadera Irak? För det har ingenting att göra med massförstörelsevapen, för det är flera länder som har det. Och det finns flera länder som har ledare som är långt mycket värre än Saddam Hussein. Eller vart regeringar är långt mycket värre än Saddam Husseins regering. Det fanns ingen moderat som gick ut och bara, ja, Trump måste avgå. Ja, men man kan ju inte attackera, men alltså, att jag har inget underlag för att någon moderat någonsin bara, ja, men den där galningen kan ju inte sitta som världens mäktigaste person. Han är ju ett hot mot all demokrati i världen. Alltså, jag vet inte, det finns ingen som står till höger som har sagt det. Men det här är tydligen ett problem, fast han inte är i närheten av lika hemsk. Men om Donald Trump hade haft full kontroll över militären, han hade använt den. Det han gjorde i Washington DC bevisar att han hade använt den. Och folk hade dött. Ja, den hör, OBS hör mig fortfarande. Irak-konflikten har på ett smärtsamt tydligt sätt visat upp brister i handlingskraft i både säkerhetsrådet och inom den europeiska unionen. Det finns ingenting de här två parterna kunnat göra för att stoppa det här.
Det här är bara USAs och Storbritanniens projekt. Om jag går in i Norge och spränger någonting i Minecraft, då kan det här inte... Europeiska unionen kan inte göra någonting åt det. Jag menar att de kan göra policy mot det, men... och hade de här två fått bestämma så hade det nog gått lite bättre om de hade haft sista ordet. För då hade vi inte haft ett Irakkrig, eller jag vet inte, men förmodligen inte. Nej, men i vilket fall, att det, jag behöver inte läsa resten av det här. Men så, man gör så här för att hitta, alltså, om du vill hitta gamla artiklar på, eller texter av politik, för det här är ju texter som politiker har skrivit, då kan du bara gå så här, vi kan kolla lite mera. Så här har du en från mars. Det var alltså den som jag läste. Men det finns mer om det här. Om man går bak här kan man bläddra bakåt. Man kan bläddra fram och bak. Ibland så blir det error för att en uppdatering, alltså en sida, inte finns. Men då går man här upp och så skriver man in ett datum längre som ligger före den sida som man skulle till. Vad säger den här? Vad säger? Idag, måndagen den 17 februari, ställer moderatledaren Bo Lundgren en interpellation till statsminister Göran Persson med anledning av de uppenbara utrikespolitiska skillnaderna mellan regeringen och dess stödpartier, Vänsterpartiet och Miljöpartiet. Att de är oense beror på att de är inte, för det första är de olika partier, och för det andra så är de inte i samma regering, och för det tredje så är Miljöpartiet och Vänsterpartiet inte Socialdemokraternas bitch. Det är en bra sak för demokrati, det finns ingen märkvärdighet med det. Det har ingenting att göra med det jag skulle prata om. Så här kommer han igen. Om Irakkriget. Och ja, vi kan fortsätta hela vägen. Att så att jag undrar om den här, jag kan kolla upp den här. Nu är det inte alltid säkert att de här öppnar. Jag ska tipsa en vän. Så, vad är det? Typ 19 år senare. Ja, då fungerar inte. Och varför var då i Moderaterna för det här? För det kan inte vara för att de var alldeles för obildade för att förstå vad som faktiskt pågick. Men andra partier tog ju ställning emot det. Vänsterpartiet var ju... Jag borde ta reda på varför Vänsterpartiet var emot det. Kanske för att de inte var dumma i huvudet, men... alltså... Eller jag menar, Bo Lundgren är inte korkad. Så varför var han för det? Han kunde ju rimligen veta att det här har ingenting att göra med demokrati, därför att då skulle vi invadera en massa andra länder. Och om det hade fungerat. Men det fungerar inte att invadera andra länder för demokrati, så vidare det inte är nazist Tyskland. Typ. Det är typ enda gången du kan göra det. Och knappt då... Så varför tyckte han att det här var rimligt? Och därmed, varför tyckte en massa moderater att det här var rimligt? Jag menar, jag har ingenting emot att auktoritära politiker försvinner från spelplanen, men med demokratiska medel i så fall. Att vi har någon form av policy som gör att de inte kan göra vissa saker, eller lag som hindrar dem från att göra vissa saker. Förenta nationernas mål är tydligt. Irak ska avrustas och fråntas möjligheten att utgöra ett överhängande hot mot en redan instabil region av Mellanöstern. Det gäller missiler och kärnvapen. Det handlar om kemiska och biologiska stridsmedel.
Vapen med en fruktansvärd kapacitet som kan finnas i händerna på en diktator som inte dragit sig för att använda sådana tidigare. Han har aldrig använt kärnvapen och hur i helsike tänker man att så här är han med på, det här bevisar vi att han är för, han tror att det finns kärnvapen i Irak. Till skillnad från Israel som inte får ha kärnvapen. Reza Aslan säger att om man skriver under ett avtal med under FN, jag minns inte, kolla upp det. Så de får inte ha kärnvapen, men de har ändå sen, i vart fall då 80 stycken. Vad ska de ha det till? De kan ju inte bomba Palestina. Och skulle de ge sig på någon annan skulle de bli pulveriserade. Men vad ska Irak ha kärnvapen till? Ska de hota sin granne? Ska de hota USA? Vem ska de hota? Och sen ska de bomba sig själva. Alltså det finns ingen logik i att bekymra sig om de har kärnvapen. Finns det ingen logik att, vilket de inte har, så finns det ingen logik att bekymra sig över det mer än att bekymra sig över att Indien har det. Jag menar, de hade ju inte en idiot i premiärminister på den tiden, det, eller jag vet inte, men de har det nu, så att det kanske är ett problem nu. Men det finns ju ingen anledning att ha, alltså Ryssland har kärnvapen, Storbritannien har kärnvapen och USA har kärnvapen och som sagt Israel har kärnvapen och Nordkorea har snart kärnvapen. Att, coming soon. Så det finns ju inte någon mening med att alltså, du kan inte säga att det här skulle vara ett, du kan som sagt inte säga att det här skulle vara ett större problem än att Israel har dem. Och ja, Israel begår brott mot mänskligheten och det här har vi bevis för. Jag vet inte vad, strunt i Israel nu, men kolla upp det. Men helt enkelt, varför säger han det här? Och när man tänker på det, om ni kollar upp det, så är det här ganska identiskt med det Bush sa. Det finns inga alltså, det finns ingenting emot islam här, men så vitt jag vet, jag har inte läst hela. Men ga. Ja, det fungerade inte. Jag vet inte riktigt om jag har en funktion som gör att jag kan ta ner. Jag kan söka vilka ord som finns här i. Men om man kan kontakta honom på den här. I vilket fall så, de tror att de har gått med på det Bors har sagt. Ja. Så, då har jag ju bevisat det. Från 20 år tillbaka i tiden. Eller 19 år tillbaka i tiden. 19 och ett halvt år tillbaka i tiden. Att det finns förmodligen någonting mer. Så att januari blir, ja, de förlorar det här valet. Jag hinner inte läsa, det går för fort.
Så nu hoppas jag verkligen att den här, alltså, jag hoppas att den här videon har varit till någon användning. Det går att utgå ifrån det här och förmodligen hitta mer material bara genom att strosa runt på de här gamla hemsidorna. Så att gör gärna det om du vill, om man vill lära sig om politiken. För att, som sagt, att varför stod Moderaterna för det här? Och varför stod andra politiker för det här? Det fanns ingenting i det som var korrekt. Fråga dem det. Spamma dem om det. Eller gör inte det. Var lite smart om det när du frågar. Så prenumerera på min kanal. Skriv en kommentar. Jag hoppas att det här, som sagt, ger någonting till någon. Så, ja, hej då.